Hej! Jag sa tidigare att take-part-fiske är inte bara till under tävlingar. Det fungerar alldeles utmärkt att fiska lite större fisk som rudar och sutare med. Där man kanske, framförallt rudorna, kan vara lite knepiga att se huggen på och sånt. Och då kan det vara supereffektivt med ett litet flöte som jag kommer att köra här ikväll. Jag har ett flöte som tar 0,5 gram och 0,20 lina på det. Här i toppen har jag lite tjockare elastik som ska kunna bromsa upp fisken om jag skulle få någon lite större ruda eller sutare kanske framförallt, eller karp, för jag är karp också i den här dammen. Och så är det en effektiv och exakt metod. Och med exakt så menar jag att mäskar man med en sån här kopp så koppar jag ju rakt i där spötoppen är. Och eftersom jag har så kort lina mellan flöte och spötopp så kommer jag även att fiska precis där. Gör jag detta noggrant och ordentligt så kommer jag alltid att fiska exakt där mäsket ligger. Skjuter jag slangbälla ut här så sprider jag mäsk och sånt över ett större område. Men här kan jag få allting exakt på pricken. Så jag ska börja lägga in några bollar. Så tar jag lite blandade maggot och casters och lägger i botten, och så lägger jag en mäskboll ovanpå. Koppar i den. Och så har jag tänkt fiska här utanför det där vasstrået precis. Hade inte det hängt ut skulle jag kunna tänka mig att fiska ännu närmare kanten. Men jag tror att det kommer funka bra där. Vi kör in några bollar till. Sådär. Då är jag redo att börja fiska. Så får vi se hur det går. Och om det blir något regn eller inte. Ser lite mörkt ut här ovanför. Rätt så kvavt idag också. För att slippa ifrån 10 000 småfiskar så börjar jag med ett stort majskorn på kroken. Så får jag förhoppningsvis ha betet i fred en stund. Dagens första fisk blev en liten mört. Har varit ganska mycket fisk och pillat i grejerna. Så jag gissar att ganska mycket av själva maten jag släppte i där och blivit uppäten. Så jag ska koppa i bara en handfull 20-tal majskorn. Jag vill ju inte att mitt krokbete ska försvinna i mängden. Jag får nog räkna med att mörtarna snor en del av dem. Så, jag har fiskat i drygt en timme nu och jag har fått 2 små mörtar, det är det enda.
Om ni tittar här på gummibandet i toppen så ser ni att det är inte avsett egentligen för sådana här små fiskar. Det går inte ut tillräckligt mycket. Bubblar det precis bredvid flötet. Vi ser om det kan vara någon större fisk. Ibland är det ju, ger ju även mörtarna bubblor ifrån sig sånt när de rotar runt på botten. Men på många ställen så är det faktiskt tecken på lite större fisk. Nej, vad det är en bättre fisk tror jag. Den kändes bättre. Bubblar liksom i utkanterna av där de äskar. Dinglar ut lite grann. Nu kom det något bättre. Till sist. Så var det också ett helt annan typ av napp. Sutaren. Ser jag där. Ja, som ni ser, mycket fin fisk, mycket vackra färger. 1,8 kilo, tagen på tekfart. Nu ska vi fortsätta, för vi hoppas det kommer fler ikväll. Direkt efter jag har fått en stor fisk så brukar jag koppa i nya beten. Bakat in lite maggot och kastors i en mäskboll här. Ofta så är det så med sutar att de går inte en och en utan de går två och två ofta. Så med lite tur så kan jag dra på en till här. Å andra sidan den kan jag ha blivit rädd när jag krokar den först och simmat iväg. Det vet man aldrig. Nej! Jag tappar något annat bättre. Vad jag stör mig. Jag ska inte tappa fisk på detta ju. Tekpart ska vara i princip idiotsäkert. Men det var också något, antingen en sutare eller en ruda. Nu bubblar det precis vid flötet igen. Så, jag passar på att bara avsluta filmen här. Ja, som ni såg, det blev tyvärr bara en sutare. Tappa en, om det var en sutare eller ruda, han jag inte blev klok på.
ni ser att det funkar att fiska lite annat också. Och inte bara tävlingsmeter med det. Som sagt, det går ett mindre mäsk. Du får mäsket koncentrerat. Du vet precis var du har lagt ditt mäsk. Du kan fiska exakt på platsen där. Du kan också doppa ner det. Du ser att det bubblar någonstans in till mäsket eller så kan du doppa ner det där. Så du får väldigt exakt presentation. Plus att man kan köra väldigt lätta flöten som inte stör fisken för 5 öre. Så var inte rädda för att testa tekopartet även till annat fiske. Och fiska en stund till, dyker du på något så lär ni se det. Annars ni tittar vidare nästa gång. Bättre igen. Det var som en ruda. Det var väl för mycket på en ruda. Utan. Kom han. Återigen. Strax över 1,5 kanske. Någonstans där. 6 eller 7. Så titta. Sitter krokad perfekt i överläppen där. Otroligt fina färger på de här i den där dammen. Dags att släppa i dem. Och jag har sagt det på flera fiskarter, men det är också en av de vackraste fiskarna som finns. Det är inte konstigt att folk specimenfiskar dem. Då ser man, det kom minsann en suta till här nu precis i skjuvningen. Nu börjar det bli precis så
Så att jag nätt och jämnt ser flötet där. Men ni har i alla fall fått se 2 fina sutar här. Och ni har fått se att take-apart-spöet funkar att fiska sutar med. Lite synd att jag inte kunde visa någon ruda också. Men det är faktiskt otroligt bra till ruda också. Och fiskar man i samma, jag har inte varit här i denna dammen på länge, men fiskar man i samma damm så upprepade gånger så lär man sig lite grann mer hur fisken beter sig och hur man ska göra och sånt. Det är väl 2 eller 3 år sedan jag var här. Kör jag hit igen så kommer jag ha lite mer förkunskap om hur jag ska göra och var jag ska fiska och så vidare. Då kommer jag troligtvis att lyckas än bättre, hoppas jag i alla fall. Vi ses!